I'm the Venus for your Mars. I'm the healing for your scars. I'm the nighttime for your stars. You don't have to look so far. Watering the family tree. Ever after happily. If the earth. Och jag ska be för att presentera marknadsföreningens högste chef. Med en varm applåd, Charita Dagon! Nu är vi igång igen med marknadsföreningens aktiviteter och vi kickar igång med en fest för våra medlemmar. Vi är ute på punch, det blir äventyrsgolf. Vad hittade du på i vattnet där? Nej, men du vet alltså, det är källor och har rena bollar, vet du inte det? Ni har toppat laget här. Ja, fantastiskt. Ja. En golfare. Ja, det känns ju som att man verkligen har fått tillgång till de här kunskaperna som man har på den här banan. Vinnare ikväll? Ja, tveksamt. Går du hålla ihop räkningen här eller? Ja, det går jättebra. Vi har liksom gjort om hela tablån här så att numrerat om dem så vi vet vad vi är. För annars kommer vi gå vilse. Du och Stensson? Väldigt olika. Syntes inte det? Ja, men jag tyckte att du hade hämtat lite taktiker från honom. Nej, men jag slår på provsvingen så att då kan det bli hur som helst. Kul att samlas på ett annat ställe än på scen på frukostklubben. Fantastiskt kul. Alltså att träffas här på punch är ju hur häftigt som helst. Knökat med folk, god stämning och så lite golf på det. Alltid trevligt. Hur mycket träning ligger det bakom ett sånt slag, hockeyspelaren? 18 hål idag innan, så det var bra uppvärmning. Men du, det ligger generna lite, erkänn. Nej, det är bara tur faktiskt. Det är det faktiskt, men det är kul. Hur har ni det ikväll? Mycket trevligt. Fantastiskt bra. Nu ska vi bara vinna också. Och vi hade ju en lyckad avslutning på våren. Vi var på Örjansvall och hade frukostklubben där. Och nu kör vi igång med höstens aktiviteter. Det kommer bli fullspäckat, fullt med olika föreläsare. Vi ska nätverka, knyta kontakter och göra affärer. Så jag hoppas vi ses i höst. Nu har vi då spelat golf och nu blir det en god buffé. Jag tror Kanita håller på just nu och förbereder den. Och sen blir det kaffe säkert och lite gott och underhållning därtill. Så att det blir en kväll i marknadsföreningens tecken. Absolut! En fotbollsspelare här bor i staden, om man så säger, absolut. Han spelar fotboll mest hela dagen, om man så säger, absolut. Han passar mig och han passar mig, alla passar mig. Och när alla passar mig, då får målvakten passa sig. Det är målvakten, så säger. Tack ska ni ha!